Det här är viktigare. Jag kan ringa till Kate. Vad är det som har hänt, skylten? Ja, nej men jag löser det. Vad är det som har hänt? Ja, okej. Okay. Tja. Din son har borrat i en stigare. Varför den? Han satte skruven till centralen i gamla plugghålet och ja, där innan fick tydligen stigaröret. Använder lite längre skruv. Men han tänkte rätt ändå, jag hade gjort samma sak. Jag hade också gjort samma sak. Åh, grattis, vad är det som har hänt? Bara till en stiga, med skruvar till en stiga. Nähä, har du gjort det? Ja. Vad gjorde du då? Jag skulle sätta upp centralen, den nya centralen där inne. Skruvar i samma skruvhål men, och samma skruv till och med. Jag hade gjort exakt likadant, jag hade för säkerhets skull skruvar i samma hål. Vad hände då? Nä, puffa till lite fint där bakom väggen så förstod jag, så började jag svära och sen så mätte jag. Så nu har vi alltså, var någonstans? Det finns ström i den här centralen nu, gör det. Men det är enfaslägenheter. Okej. Vad väntar du på nu? Att lägenhetsinnehavaren där uppe. Ska komma hem? Ska komma hem. Skitbra. Vad händer? Nu plockar vi ut den gamla stigan. Och det här är den gamla stigan alltså. Vad kan det här vara för årsmodell? Ja, den är nog sedan huset byggdes. Typ 35 eller något sånt. Kåken är från 35 alltså? Ja. Okej. Okay. Det här är sånt man kan se på Tekniska museet i alla fall, eller hur? Ja. Det här har jag aldrig... Men gud. Så. Där är det från lägenheten ovanför då. Skylten har klippt den där. Så nu väntar man på att de nya kablarna ska komma. Alla fyra kablarna kommer. Grymt. Det var inga problem. Nej. Har du satt räcker? Den är nere redan? Ja. Fan vad snabba ni är. Ja men det går bara bra det här liksom. Det här är... Det var någonting som flöt idag alltså. Ja. Först avvisningsanläggningen i Södertälje och sen det här. Ja. Och sen Mårds förresten och sen det här. Det är fantastiskt. Sen har ni inkopplade och så. Jag ska inte gå själv, viktigt att tänka på. Så, och sen så går det. Sen går det. Jag skiter på den här. 3, 5. Börja. Ja, kanske. 88, 19. Vad är det här? Funkar. Ja. Har vi träffen någonstans? Ser man den? Ja. Den här? Jag tror inte att jag är den första som har gjort det. Nej. Den var så jävla stor. Den där har någon varit på förut. Garanterat. Ja. Men du, de här prylarna är det man ser på Tekniska museet i alla fall. Ja. Och det här satt i den här lägenheten. Ja, inte än. Jag är inte klar än. Den här är helt spänd. Ingen aning. Det vet inte ens. Går bra? Ja. Vi har bytt central också alltså. Jajamensan, så jag förmodar att det är den här mellanskillnaden som var här emellan till den nya där det inte alls är mycket skillnad. Det är den skillnaden som jag drog in en lite för långt. Det är därför det är... Därför hade jag... Ja, jag hade gjort samma sak. Jag gjorde exakt likadant.
på skylten. Fire in hole. Funkar allting? Allting funkar. Bra. Kund nöjd och glad? Ja. Ja, det är bra. Jag tycker inte att renovera.